Mitt namn är Niklas och jag kommer från Sverige. Jag bor här med mina två barn, Charlotte och Oskar, och min fru Sua. I Korea för 6 månader sedan, precis innan min dotters födelse. Som en gåva från min frus syster så fick jag den här Air Purifier från Atomy. Det var en kanongåva, speciellt när det är väldigt dammigt utomhus, så gör den här ett kanonjobb. Storleken och utformningen är perfekt för min son Oskar inte kan nå upp och ändra inställningen. Den gör så bra jobb att jag känner mig hemma, som i Sverige. Väldigt ren och fräsch luft. Detta är väldigt viktigt för mina barn, att växa upp med ren luft, och jag är väldigt tacksam för Atomy och denna produkt.